Hej och välkommen hit till Uppsala Missionskyrka, till galleriet. Jag heter Torbjörn och är pastor här i Missionskyrkan. Och jag heter Kajsa Haglund och jag är konstnär och också med här i Missionskyrkan och har en målarcirkel för studieförbundet Bilda. Ja, men vi har ju också utnämnt dig till kurator här i Missionskyrkan. Ja. Alltså det är väl väldigt fint att vi har en kurator och det är Kajsa. Ja. Och nu är vi här därför att det ska hängas en utställning. Ja. Och vem är det som ska hänga sin utställning här då? Det här är en kvinna som heter Birgitta Olsson. Och hon kommer att hänga, hennes utställning kommer att hänga här. Och det är två av hennes målarkompisar, Eva och Sonja, som hjälper till att hänga. Och jag hjälper också till. Och Birgitta kan inte vara här just nu. Nej. Så vi gör hängningen helt enkelt och har börjat packa upp målningarna nu. Birgitta kan inte vara här av särskilda skäl. Och vi gör den här filmen också för dig, Birgitta, nu när du tittar. Så att du ska få se också dina målningar. Oj, som de hänger. Wow. Titta. Nu händer det grejer. Ja, oj. Kolla. Det här är också en av de här övningarna. Mm. Vi ska, ja, spännande. Men ska du säga någonting mer om det här utställningslokalen som vi har här? Det finns alltså utställningar här i vanliga fall. Ja, vi har ju utställningar alltså från kulturrådets sida då, Missionskyrkans kulturråd. Så ordnar vi utställningar här i stort sett varje månad. Ja. Och det är ofta deltagare i mina målarcirklar som ställer ut, men det är också yrkesverksamma konstnärer. Så det varvar helt enkelt. Ja. Och då brukar vi ha vernissage faktiskt på söndagar i samband med att efter en gudstjänst, efter kyrkkaffet. Du kan komma upp hit. Då brukar det vara lite så här bubbel här och lite chips. Ja, just det. Det ska det vara. Men nu har vi inte vernissage än. Vi får väl se när kyrkan kan öppna upp och vi börjar med vernissage igen. Men däremot så kan man ju knacka på eller ringa på ytterdörren och få komma upp och titta, eller hur? Ja, kanske. Det är väldigt svårt för vi har ju kaféet stängt just nu och det finns personal som... Så att det är lite svårt att komma, men om man har tur så skulle det kanske kunna gå. Ja. För att vi kan inte ha dörrarna öppna. Det är svårt i den här kyrkan. Vi har så väldigt många dörrar. Vi måste hålla koll på det. Men vi hoppas att vi ska göra en film nu, så vi hoppas att den blir bra. Vi ska dels få se hur ni hänger, hur det går till att hänga en utställning. Och sen ska vi få se på de olika tavlorna. Och så hoppas vi att snart kommer vi att kunna öppna upp. De flaggar ju lite för det på presskonferensen igår. Mm. Att kanske framöver här så kommer det bli öppet. Och då är du välkommen att komma hit och se på utställningar här i Missionskyrkan. Det är flera av Birgittas och Evas och Sonjas målarkompisar som har kontaktat mig och frågat om det finns möjlighet att komma och titta på utställningen. Ja. Så kanske någon kommer att ringa på ytterdörren och precis. Fråga. Ja, och man kanske också kan ta kontakt med dig, Kajsa, de som känner dig. För du har också egen nyckel. Då kan jag gå upp här. Precis. Absolut. Nej, men det kan jag faktiskt mejla ut till alla. Ja, det kanske kan bestämma en tid. Då får man vara 8 i taget. Ja, ja men det blir toppen. Ja, jättebra. Men då så ska ni få fortsätta jobba. Ja, då ska vi se. Det blir jättespännande det här, tycker jag. Och börja med stor, sluta med stor. Mm. Och ha någon sån i mitten för att undvika den här berg- och dalbanan. Ja. Här i mitten som är så kraftfull. Ja, det kan bli väldigt fint. Frågan är om vi ska gå hit bort. Eller om vi ska avsluta med en stor här och sen ha där mindre här. Ja. Eller hur? Ja, nu Kajsa, nu har ni hängt klart.
Nu har vi hängt klart Birgitta Olssons utställning här. Och satt upp alla namnskyltar och... Ja, det känns bra. Det känns fint så här. Mycket luft mellan målningarna och... Jag hoppas att Birgitta blir glad och nöjd också. Och är du nöjd med din elev då? Ja, om jag är. Jag är nöjd med alla. Det är så roligt. Då är ni välkomna att titta på Birgitta Olssons utställning. Och den hänger här till och med den, ja, mars månad helt enkelt. Så välkomna! Thank you.
Mm.